Som nytillträdd vd, hur ser du på Atrium Ljungbergs framtid? Atrium Ljungberg har ju en långsiktig strategi och den kommer vi inte förändra i och med att jag är nytillträdd vd. Utan vår strategi ligger fast. Vi ska finnas på de fyra storstäderna. Vi fortsätter med våra egna utvecklingsprojekt och fortsätter med de målen vi har satt upp att vi ska öka våra driftnetto med 10% per år. Så det är den hållbara stadsutvecklingen på våra platser som är enormt viktigt för att skapa den här totalavkastningen och i slutändan en god avkastning för våra aktieägare. Hur skulle du vilja summera det första kvartalet? Vi ökade vårt driftnetto med 3,8% för första kvartalet till 357 miljoner. Och jag tycker att det är en bra siffra med hänsyn till att vi sålde 4 handelsfastigheter i slutet av 2015. Men vi har tillskott av dels projekt som vi har färdigställt och så nyuthyrningar. Och de förvärven som vi gjorde bland annat i Göteborg. Sen hade vi en positiv nettouthyrning på 5 miljoner. Som är bland annat drivet av den uthyrningen vi gjorde för bankgirot till Liljeholmen. Som känns jätteroligt. Vad kommer ni i ledningen att fokusera på under 2016? De senaste 2 åren så har vi haft en något lägre investeringstakt i jämförelse med det målet vi har. Vårt mål är att utveckla egna fastigheter med en investering på ungefär 1 miljard om året. Och den investeringstakten har legat på ungefär 700 miljoner. Så jag tycker fokus nu framåt det är att verkligen få igång de här projekten. Vi har ju en stor investeringspotential med en projektportfölj som möjliggör investeringar med 9 miljarder. Så nu handlar det om att starta de här projekten framgent och vi ser ju en potential också att öka den här investeringstakten. Kan du berätta lite mer om ert senaste förvärv i Kista? Ja, vi tillträdde fastigheten i Kista den 20 april. En 13 000 kvadratmeter, en investering på 325 miljoner. Och idag så är det Ericsson som förhyr den här fastigheten till 100%. Men de lämnar i slutet av året. Många tittar på Kista utifrån att det är höga vakanser. Och vi har gjort bedömningen att vi tror väldigt mycket på den här fastigheten och att det är en bra komplement till det övriga som vi äger i Kista. Fastigheten har väldigt höga kvaliteter och väldigt strategiskt utifrån den infrastrukturen som finns runt omkring. Vad är din syn på Atrium Ljungbergs fortsatta förvärvsmöjligheter under 2016? Vi har en belåningsgrad idag som uppgår till 42%. Och långsiktigt så säger vi att belåningsgraden ska vara under 50%. Så det betyder att vi har en potential att göra nya förvärv. Samtidigt så ser vi också att marknadens avkastningskrav minskar hela tiden. Och går vi in på förvärvssidan så måste vi också säkerställa att det är en god avkastning på lång sikt. Så att det komplicerar ju också möjligheten just nu att hitta de där möjligheterna. Men självklart så tittar vi och vi önskar ju att förvärva fastigheter bland annat i Göteborg där vi har gjort ett första steg in på den marknaden där vi vill växa. Så att vi fortsätter att titta men vi får se om de affärsmöjligheterna dyker upp som vi vill se.